Inköp på Systembolaget, privata hotellnätter och krogbesök. Detta är vad en kommunkvinna använde pengar till som egentligen skulle gått till verksamhet för funktionshindrade. Kvinnan var under en period sjukskriven och tog då ut stora kontantbelopp med sitt tjänstekort. Under några veckor har kvinnan kommit över 12 796 kronor. Kvinnan stängdes av från arbetet under pågående utredning och nekade inledningsvis till anklagelserna. Men senare medger hon att hon har gjort uttagen men säger att mycket av det som skedde under perioden var som en dimma. Kvinnan har godkänt ett strafföreläggande om trolöshet mot huvudman och får villkorlig dom. Hon ska nu betala tillbaka pengarna till kommunen och 800 kronor till Brottsofferjouren. Från kommunens håll har man varslat kvinnan om avsked.